Ni har ju säkert alla varit med om att ni befinner er i en situation där ni märker att någonting är på väg att hända. Eller att någonting redan har börjat hända, någonting som ni inte tycker är okej. Och ni har stått där och liksom övervägt mig själv. Ska jag säga någonting? Ska jag ingripa eller ska jag inte göra det? Och det som avgör om ni känner er okej med att ingripa eller säga till, säga ifrån, det är om ni känner er att ni har en psykologisk trygghet i situationen, i gruppen. Och det här har vår första föreläsare idag fördjupat sig ordentligt i. Det är inte bara hon som påstår det här med att känna en psykologisk trygghet i gruppen eller situationen. Som, det är ingenting som hon har hittat på, utan det här vilar ju på forskning från bland annat Harvard. Vikten av detta. Det är också en nyckel till välmående och att man gör bra resultat på jobbet. Så jag säger varmt välkommen till dagens kanske enda örlogskapten, tillika föreläsare och grundare av organisationsutvecklingsföretaget Ad Insight, Lina Hedin. Varsågod, scenen är din. Tack. God morgon. Och vad fint att se er här. Kul att så många liksom inte har hamnat i den här pandemikoman och tänker, åh gud vad jobbigt, träffa människor på riktigt. Kan man inte bara kolla på videon efteråt istället, utan att ni har valt att komma hit. Jag tänker stanna hela dagen och jag ser fram emot många samtal med er där ni syns lite bättre än vad ni gör i det här ljuset. Så. Jag känner ju inte er, men en kvalificerad gissning är att ni har jobbat i olika arbetsgrupper under ert arbetsliv. Och att de inte har varit precis lika. Jag gissar att om ni skulle liksom rata klimatet i de grupperna som ni har arbetat på en skala 1-7, så skulle inte alla få precis samma. Nicka om det stämmer. Så. Tack. Och kanske har ni då arbetat i grupper som ni har beskrivit som att det har högt i tak. Och då har ni antagligen inte menat så här takhöjden i meter. Utan kanske ett klimat där ni har haft möjlighet att dela halvfärdiga idéer. Sätta ord på sånt som inte känns riktigt bra. Att det har varit bekvämt att säga att jag är liksom inte riktigt på topp idag. Idag behöver jag hjälp. Eller jag vet inte riktigt var jag ska börja här. Kan vi prata om det? Men jag tror också att många av er har varit med om att arbeta i grupper som ni skulle rata lite lägre. Där, man säger ju inte det att det är lågt i tak, eller hur? Men vi har andra liknelser. Vi kanske säger att det finns elefanter i rummet. Sånt som alla sitter och tänker på men ingen säger något om. Det kanske är så att du har en känsla i magen av att det här kommer inte gå riktigt bra. Vi är inte på rätt spår. Men du tror inte att det är särskilt troligt att det kommer ta sig emot på ett bra sätt om du säger det. Kanske har det blivit misstag. Eller det har det säkert, det blir det överallt. Men man pratar inte om dem. Utan människor blir lämnade ensam med de misstagen som har hänt. Och vi lär oss inte av dem heller. Kanske har du till och med upplevt att om det blir fel så är folk ganska snabba med att försöka lista ut vem det är som har gjort fel. Och fördela skuld i det. Om ni kan känna igen er i någon av de här situationerna så har ni upplevt psykologisk trygghet. Det första scenariot var ju liksom hög psykologisk trygghet, det andra låg. Och jag tänker att vi ska sätta ficklampan på just det här en stund framöver. Och ska vi se att det här funkar perfekt. Det är det här man hoppas att de klipper bort sen innan de lägger ut filmen. Psykologisk trygghet, det är upplevelsen att det är tryggt att ta mellanmänskliga risker. Att kunna sätta ord på frågor, farhågor, idéer och misstag utan att bli förlöjligad eller bestraffas av kollegor och chefer. Och nu pratar vi liksom inte så här straff
sex års fängelse eller böter. Utan när vi pratar om de här mellanmänskliga bestraffningarna, då är det sådana saker som att himla med ögonen. Att inte fånga upp kommentaren utan att det blir helt tyst när du har sagt någonting. I värsta fall är det som det var i en grupp som jag jobbade med, att en person sa något och någon annan sa bullshit! Så. Men det är inte så vanligt, utan ofta är det de här lite mer subtila grejerna. Den här definitionen är från Amy Edmondson i Harvard. Och hon började forska på det här för 30 år sedan och har sedan fortsatt och det har spridit sig. Och så här såg det ut i Svenska Dagbladet den 10 december förra året. Det har visat sig vara den absolut enskilt viktigaste faktorn för framgång i ett företag. Och framgång är ju både då lönsamhet, effektivitet, säkerhet och välmående. Så den närmsta knappa timmen så tänker jag att vi ska titta på vad är psykologisk trygghet och varför är det viktigt. Jag hoppas att ni ska känna er liksom att ni har bra koll på läget kring det här. Många av er kan se säkert jättemycket om det, men jag tror och hoppas att vi kan hitta några guldkorn till tillsammans. Och sen framförallt det viktigaste, hur kan vi skapa då ett klimat där människor är bekväma att dela med sig av sina misstag? Jag tänkte säga att man är aldrig helt bekväm med det, men tillräckligt bekväm för att göra det. Och så kommer det finnas möjlighet för lite frågor på slutet. Som Emma nämnde så arbetar vi tillsammans med The Fearless Organization och är svensk partner till Amy Edmondsons organisation. Har översatt de här verktygen till svenska och jobbar med att mäta psykologisk trygghet och bygga psykologisk trygghet i olika organisationer. AdInsight har funnits i drygt 10 år och vi jobbar brett med alla pusselbitar i liksom de mänskliga systemen. Så ledarutveckling, teamutveckling, kommunikation och den typen av frågor. Målklarhet, rollklarhet, effektiva team. Men som Emma också nämnde, så innan jag jobbade eller startade AdInsight så jobbade jag i Försvarsmakten. Och drygt 12 år i svenska flottan på våra örlogsfartyg. Korvetter och lite grann på minröjningsfartyg och också en del med så här terroristbomber. Så om det är någon som är väldigt intresserad av sådana grejer så tar vi gärna det i pausen. Elektromagnetisk krigföring och sånt har varit mitt specialområde. Så jag älskar just frekvensområdet mellan 2 och 18 gigahertz. Om det är någon annan som har nördat in sig där. Och inom Försvarsmakten eller flottan så finns det ett begrepp som heter så här, happy ship. Så vart du än kommer i världen så kan du fråga en befälhavare. So do you have a happy ship? Och alla vet vad det betyder. Det är egentligen så här flottans omskrivning av hög psykologisk trygghet. Alltså att människor samarbetar på ett bra sätt, lyfter problem och tar tag i dem när de kommer. Inte går runt och liksom sura och oroliga och håller saker för sig själva. Tycker jag är rätt häftigt. Det var långt innan vi hade själva forskningen på det, så är det här någonting som vi har känt i kroppen. Och hur bra teknik du än har så kommer du inte lyckas om du inte har ett happy ship. Så om vi ska gå tillbaka lite till hur det har blivit tydligt att den här faktorn är så viktig, så skulle jag vilja gå tillbaka till 90-talet. Nej, jag gör inte det. Jag stannar lite grann här först. Jag vill också bara säga det att jag har inte jättemycket erfarenhet av gruvnäringen. Men jag är från Falun och där är ju gruvlivet väldigt närvarande. Jag har också haft lyxen att få vara nere i en gruva ganska nyligen. Det tyckte jag såg ut lite mer som när min 13-åriga son spelade Dota. Så man satt där med liksom mycket skärmar och sådär. Men jag kommer säkert säga saker som ni behöver skruva på lite för att det ska passa er kontext. Och jag är jättenyfiken på att höra era tankar och funderingar under eftermiddagen eller resten av dagen. Så det här exemplet är från sjukvården, men jag tror att det kan vara relevant för er också. Det här är då Amy Edmondsons banbrytande forskning.
Och det man ställde sig frågan då, det var så här: gör mer effektiva team i sjukvården färre misstag? Och effektiva team, det mätte man med någonting som heter Team Diagnostic Survey. Man kollade på hur tydliga mål man hade, tydliga roller, hur bra mötena var, hur bra feedback funkade och sådana saker som vi vet är viktiga för en arbetsgrupp. Och det här hade man testat med flygbesättningar tidigare. Och man hade sett att de flygbesättningarna som hade hög kvalitet, när man mätte liksom teamets kvalitet, de gjorde färre misstag i simulatorerna. Så under 6 månader så mätte man misstagen och man mätte gruppernas effektivitet. Och vad kom man fram till? Ja, man kom fram till att de mest effektiva grupperna är de som gör flest misstag. Det verkar konstigt. Och inte bra. Ska man försöka vara ett dåligt team då så man gör färre misstag? Eller hur ska vi lösa det här? Vad är haken? Någon som, vad berodde det på? Först började man kolla, är det fel på datan? När den stämde. Man checkade med patientdödlighet också. Det stämde där också. De teamen som hade flest misstag hade lägst patientdödlighet. De vågade erkänna. Precis, tack. Och tack för att du vågade säga det. Här, det är ju rapporterade fel. Det här är ju bara de felen man inte har mörkat. Och det är också bara de rapporterade felen som vi kan lära av, som vi kan försöka fixa, som vi kan titta på. Är det någonting som har gått fel i våra rutiner och processer? Borde vi göra någonting annorlunda framåt? Alla de andra misstagen som vi inte pratar om, de gör vi troligtvis igen. Så utifrån den här förståelsen, för det man gjorde först när man såg på datan, det var också att man som forskarassistent gick in och lyssnade i teamen och tittade på dem och liksom så här, satt med på möten och kodade beteenden, som du sa, Mikael. För det är det handlar om i grund och botten. Himlade de med ögonen? Kom alla till tals? Var det bara chefen som pratade? Och utifrån det så har man skapat ett mätverktyg, väldigt enkelt. Så här, 7 frågor som visar på graden av psykologisk trygghet. Och jag tänker visa dem här så att vi får liksom kon på vad det handlar om. Dels så läggs misstagen till last. Om man gör ett misstag i den här gruppen läggs den oftast till last. Det är svårt att be andra i gruppen om hjälp. Det känns tryggt att ta risker i den här gruppen. Personer i den här gruppen stöter ibland ut andra för att de är annorlunda. Ingen i den här gruppen skulle medvetet agera på ett sätt som undergräver mitt arbete. Medlemmar i den här gruppen kan ta upp problem och svåra frågor. Och i arbetet med gruppens medlemmar så värdesätts och används mina unika förmågor och talanger. Det här är de 7 frågorna som används brett globalt för att mäta psykologisk trygghet och där vi kan se tydliga samband. Nu är de formulerade så att det är liksom, vissa blir bra om man svarar högt och andra lågt. Så här, vetenskaplig finess. Liksom. Men det ni ser här att det handlar inte om så här, organisatoriska frågor. Det handlar inte om anställningstrygghet och den typen av grejer. Utan det handlar alltså om det här mellanmänskliga klimatet. Och när jag började sätta in mig det här så tänkte jag, det är ju en otrolig skillnad när man går upp på morgonen och så upplever man att någon i den här gruppen skulle medvetet undergräva mitt arbete. Tänk dig det på morgonen. Börja gärna jobba hos oss, för här är det många som medvetet undergräver varandras arbete. Det blir man inte så peppad på. Å andra sidan, om man är i en miljö där man upplever att mina förmågor och talanger, det jag är bra på, det värdesätts och används av mina kollegor. Det gör ju rätt stor skillnad. Nu ska vi ärligt säga att det var ingen som brydde sig så himla mycket om den här forskningen. Det hände inte så mycket där efter 90-talet. Det var en sån där liksom forskningsrapport som bara blev liggande.
tills 2015 när Amy Edmondson själv satt och drack en kopp kaffe och läste New York Times. Och så var det här var ju intressant. Det här ska jag läsa lite mer om. Det verkar vara någonting om vilka team det är som lyckas bäst. Det är ju sånt som jag forskar om. Tar en kopp kaffe till så. Och sen bara, det står ju om mig här. För då hade Google i ett 4 långt år forskningsprojekt försökt att hitta vad är det som gör skillnaden mellan de grupperna som lyckas och de som inte gör det. Och man hittade inte särskilt mycket samband. Google är rätt bra på data. Så de försökte, så här, var det de som kom från samma ställe? Var det de som hade pluggat samma saker? Var det de som umgicks på fritiden? Var det de som hade en hög utbildningsnivå? Det gick inte att hitta några faktorer som var avgörande förrän man började använda de där 7 frågorna. Och då visade sig att det är det som var the X-factor, grinden till goda prestationer. Så det är klart att det är viktigt med mål, det är klart att det är viktigt med tydliga roller och så. Men det spelar ingen roll om människor är rädda för att säga det de tänker på utifrån hur kollegorna kommer reagera. Och här kunde man se tydliga kopplingar till resultat såväl som välmående. Nu är det kanske några av er som så här älskar forskning och tänker yes, fortsätt. Och andra är så här, bra, kan vi gå vidare till det lite mer praktiska? Jag tänker typ så här, 2 minuter till och sen så går vi vidare till det lite mer praktiska. Det finns sådana här metastudier när man samlar en massa olika studier och kollar på vad man ser för effekter. Om det är någon som är väldigt sugen så kan jag rekommendera den här. Men vill ändå lyfta det att det har ett starkt samband med ledarskap, psykologisk trygghet. Det är alltså inte så att ett företag har lika mycket psykologisk trygghet, utan det här är en ganska lokal företeelse som beror på vad medlemmarna och ledarna i respektive grupp gör. Så det är lite som väder. Om vi säger så här, vad är det för väder i Sverige? Vi kan ju säga en medeltemperatur, men det kommer inte ge dig så mycket info om vilka kläder du ska ha på dig. Och så är det med psykologiskt trygghet också. Man kan säga här, på det här företaget har vi högt i tak. Fast i din grupp kanske det inte alls är så. Och då kommer du inte berätta om den där säkerhetsrisken som du ser kanske. Det finns också en väldigt tydlig koppling till välmående. Det här är ett forskningsprojekt där man har liksom tittat på graden av, eller halten av oxytocin i blodet. Det är signalsubstansen som är kopplad till psykologisk trygghet. Det är faktiskt också den molekylen jag har på mig här på mitt halsband. Det är min favorit faktiskt bland signalsubstanser. Det här är alltså inte bara någonting som vi tänker kring, utan det är också någonting som vi känner och upplever rent biologiskt. Och med en hög psykologisk trygghet så rapporterade medarbetare 74% mindre stress, 106% mer energi på jobbet, 50% högre produktivitet, 13% färre sjukdagar. Ja, ni ser, det fortsätter. Och det man också kunde se faktiskt var med låga halter av oxytocin så var folk lite elakare mot sina kollegor. 40% fler så här, omänskliggörande kommentarer kunde man se. Så inte bara resultat, inte bara välmående, utan både och. Då har ni med er lite mer kött på benen om vad det här begreppet som kan låta lite krångligt, men som har funnits med oss människor i alla tider är och som vi faktiskt kan känna av ganska tydligt och fatta våra beslut utifrån också. Och för att bygga den psykologiska tryggheten så handlar det egentligen om 4 dimensioner som vi behöver jobba på över tid. Det är dels inkluderingen som vi har haft uppe idag, och det är ju helt enkelt motsatsen till exkludering. Det vill säga att jag är välkommen i teamet utifrån den jag är. Och
mångfald finns ju, det ser man ju här. Det är olika åldrar, vi har olika bakgrund, vi kanske har olika arbetsgivare. Men hur vi använder mångfalden, det beror väldigt mycket på graden av inkludering. Sen finns det alltid ännu mer mångfald. Vi kommer närma oss 10 miljarder människor på jordklotet innan jag är klar. Men oavsett hur liten grupp du har så kommer du alltid ha olika lager av mångfald också. Så det här är inte någonting som bara handlar om etnicitet eller kön till exempel. Utan det är olika perspektiv och olika erfarenheter och sådana saker. Det är också vår attityd till risk och misslyckande. Tror vi att vi kommer kunna lösa allting perfekt och om det blir ett fel så är du dålig? Då minskar den psykologiska tryggheten. Om vi är medvetna om att det kan bli fel ibland och då försöker vi lösa det, då ökar den psykologiska tryggheten. Don't look for who's wrong, look for what's wrong. Med den attityden så skapar vi mer lärande och bättre prestationer. Viljan att hjälpa. Det här skulle jag säga, det här är det första offret när det blir mycket att göra. Är det någon här som har mycket att göra? Så här, upp med en hand om ni känner, men det är lite mycket ibland. Så där. Ja, men en del. Och då, är det ju, då blir det ju automatiskt så att man säger, och så fokuserar man på att försöka få det gjort. Och det som händer då är två saker. Dels att man missar att hjälpa andra, men sen också att folk kommer sluta be dig om hjälp. För de ser ju att du är stressad. De vill ju inte sabba din dag. Och då får vi ganska snabbt att någonting som man hade kunnat lösa tillsammans på 10 minuter tar 2 timmar för en person. Eller någonting som man hade blivit rätt om man hade pratat om det blir fel när man gör det själv. Och avslutningsvis då, öppna samtal. Vi kan tala öppet om svåra och känsliga frågor. Nu skulle jag vilja be er att vända er till en person runt omkring. Gärna någon som du inte pratar med så ofta, om du har någon sån. Om du ser någon runt omkring dig. Och bara prata i 2 minuter om... I din verksamhet, där du jobbar, när är psykologisk trygghet viktigt? Okej. Ska vi se om vi kan få ljudet. Hitta ett sätt att avsluta. Härligt. Vad fint att få höra det. Ibland kan jag liksom ändå sakna det här. Man bara ropar så här, manöver! Och så är det klart så. Men... hittade ni några... sammanhang där det är viktigt med psykologisk trygghet i er verksamhet. Är det någon som säger, kan vi bara ropa ut och få höra några exempel? Att det inte är viktigt? Ja, ja. Tänker så. Jag repeterar, det, vill säga, det är lättare att hitta där det inte är viktigt. Så, ja, men vad intressant tycker jag, kommer ni på massa sådana? Men svar, då var det så här, för det är nästan inga. Det är ju viktigt nästan hela tiden. Ja. Några andra saker ni kommer att tänka på? Var inte blyga. Möten. Möten, där är det viktigt, ja. Absolut. Tänk om man sitter på ett helt möte och så har man massa saker att säga och så säger man det inte och så går man ut därifrån. Det blir inte jättebra beslut oftast. Det är också nästan slöseri med tid. Och det finns ju en mängd sådana här sammanhang. Säkerhet är ju också ett otroligt viktigt sammanhang. Innovation, otroligt viktigt. Det är sällan de som har mest makt som sitter på de idéerna som liksom blir innovationen. Lärande. Få grepp om vad som händer, liksom informationsdelning, situational awareness, så att man kan fatta bra beslut. Och
Jag ska dra några exempel på när det har funkat bra i säkerhetsfrågor. Nu kommer det två exempel från flygbranschen. Jag kommer avsluta med ett exempel från gruvbranschen också. Men ett exempel på när psykologisk trygghet hade varit viktigt men inte riktigt fanns är flygolyckan på Teneriffa 1977. Det är fortfarande den mest dödliga flygolyckan. 586 personer avled. När ett flygplan från Pan Am krockade med ett flygplan från KLM. Det var lite roddigt den här dagen. De skulle egentligen inte varit på Teneriffa. De skulle ha varit på Gran Canaria, men det var ett bombhot där. Så att de behövde byta flygplats. Och det här var liksom en sån här one-strip flygplats där man behövde taxa och lyfta på samma yta. Och det blev liksom lite oklart. Kaptenen på KLM kände sig troligtvis stressad av det man kan höra i kommunikationen. Nu vill vi åka liksom. Men det var lite oklart om de hade tillåtelse. Han sa så här, men nu säger vi till tornet att det här är vår färdplan och sen så ska vi åka. Och så berättade de sin färdplan. Och då svarade tornet, okej. Och då tänkte kaptenen, gud vad bra. Då kör vi. Fast flygmekanikern som satt i bak, fast det var ju inte det de sa ja till. Så han frågade, har vi verkligen klartecken? Så blev det lite mer kommunikation. De hörde att Pan Am-planet var där. Men bilden från kaptenen var så här, vi ska vidare, vi ska köra. Flygtekniken frågade igen, är vi helt säkra på att det inte är någon där? Och så här, ja, nej, nu kör vi. Och sen vågade han inte fråga någon mer och säga någonting mer. Och det blev en frontal krock mellan två flygplan. Och Pan Am-planet hade precis fyllt sin tank. Och tanken blev träffad av KLM-planet. Och alla på det planet avled. Och nästan alla på det andra också. Innan det här så hade man, när man gjorde flygolycksutredningar, bara kollat på tekniken. Men det var ju liksom ingen teknik som var fel här. Det som var fel, det var att informationen om att vi är på väg att göra ett fatalt misstag fanns i besättningen, men gick inte fram till den som fattade besluten. Alltså kognitivt gick inte fram. Och sen dess så tittar man väldigt mycket mer på kommunikation i säkerhetsfrågor. Och som ung officer så fick vi sitta i simulatorer och träna på det här. Att träna på challenge, alltså när det är vi helt säkra på att det här är rätt beslut? Och träna på att som högre chefer vara noga med att säga tack, vad bra att du ställer den frågan. Det ska vi givetvis dubbelkolla. Och det har bidragit till färre olyckor. För nästan varje gång det går fel så har informationen funnits. Men inte gemensamt liksom. Utan enskilda personer har suttit med det och inte riktigt nått fram. De kanske tre bästa minuterna i flyghistorien är det här. När kaptenen Sully, som han kallas, snabbt efter de hade lyft i New York märkte att de hade fått fåglar i sina motorer och båda motorerna la av. De var bara på 900 meters höjd över Manhattan och behövde hitta någonstans att landa. Och lyssnar man på den här inspelningen från cockpit så är det ett helt annat klimat. Där de successivt bollar vilka olika alternativ har vi, hur ser situationen ut, vad kan vi välja. Tittar på en annan flygplats i New Jersey, kommer fram till att vi kommer inte hinna dit. Liksom. Vi hinner inte vända om, vi hinner inte till den andra, vi får gå ner på Hudson River. Vad är chansen att vi klarar oss där? Ja, men hyfsat, om vi kan landa och snabbt komma ut så kommer det komma båtar. Hur mycket tid har vi på oss? Vi har inte tillräckligt tid för att säga åt folk att ta på sig säkerhetsbältena. Utan nu gäller det bara att landa mjukt. De fördelades att Sully han tog hand om den externa kommunikationen och hans andra pilot flög för att inte bli chockade i det. Och den här dialogen och klimatet som de hade gjorde ju att alla överlevde i det. Så det är ett sånt tillfälle när det spelar stor roll. Du nämnde också möten. Ett annat sånt tillfälle när det spelar stor roll. Jag jobbade med en ledningsgrupp
Och vi hade mätt deras psykologiska trygghet. Och bara för att ni ska få en bild av hur det kan se ut får man liksom ett resultat. Så här, och så vet man var man befinner sig och så är det högt eller lågt. Liksom. Och det här var en grupp som kanske mer såg ut så här och låg lite högre. Och jag menar inte att ni ska fatta allt det här, men bara så att vi vet att det är, liksom, det är hårda faktorer som man kan mäta också. Och då så pratade de om ett beslut som inte hade blivit helt hundra i den här ledningsgruppen. När vi gick igenom det här, och så här öppen dialog, hur lätt det är att sätta ord på det man tänker och sådär. Och då var det en av cheferna, det här är så här 25-30 miljarder i omsättning ungefär och högsta ledningsgruppen. Och så, vet ni, när vi fattade det där beslutet, jag förstod faktiskt inte vad det var vi valde mellan. Det här är ju sjukt komplex teknik och det är inte det jag jobbar med. Så jag försökte bara kolla på vilka av er verkar förstå mest av det här och så röstade jag som er typ. Så bara att, alltså, så här, ingen av oss förstår ju allting i något företag, eller hur? Men att våga säga det, att så här, jag tror inte att jag fattar riktigt vad det är för- och nackdelarna med det här. Det kanske inte jag som ska fatta det här beslutet. Det kräver otroligt mycket mod. Det får man nästan inte träna på någon sån där stor utbildning. Och just de här liksom, små stunderna av tystnad, det är utmaningen som gör att vi faktiskt inte har psykologisk trygghet överallt. Alltså, det här är inte en given. Om vi mäter i era organisationer så kan jag garantera att det inte är tillräckligt överallt för att kunna få fram det bästa av organisationen. Det var hårt att säga att jag kan garantera det. Men det är en kvalificerad gissning. Jag har hittills inte träffat någon. Många säger att Pixar ligger sjukt bra till. Så kanske om det ser ut ungefär som Pixar hos er. Så. Men det finns så mycket hinder och trösklar för att dela med oss. Och vi kallar det för, vi psykologer kallar det för impression management. Vi är liksom lite fundersamma kring hur vi verkar framför andra. Vi vill ju verka proffsiga, som att vi har koll på läget och sådana saker på jobbet. Vi vill ju verka kompetenta och så. Känner ni igen det här? Det är ofta ganska omedvetet, så man tänker inte på det, men jag nämnde min son nyss, han är 13 och han har börjat sjuan. Det har hänt jättemycket med vad han vill klä på sig och vad han vill säga. Och när det händer någonting i klassen så kan han säga, men mamma, det fattar du väl att man inte kommer säga något om det. Då kommer ju alla tycka ... om en. Är ni med? Det är ju det här som är impression management. Att vi håller lite koll på hur kommer mitt beteende uppfattas av andra. Hög psykologisk trygghet, det är när vi liksom inte behöver tänka på det så mycket. Men det finns inte hela tiden, utan vi försöker ju liksom inte verka korkade på jobbet, och då kan vi lösa det genom att inte ställa några frågor. För då har vi liksom inte avslöjat det vi inte vet. Vi vill ju inte verka inkompetenta, och det är lätt att fixa. Det är bara att inte erkänna några misstag eller svagheter. Vi vill inte verka påstridiga. Och den här är intressant. Man vill inte vara den som får stämpeln påstridig. Och det gör att vi ibland inte kommer med nya idéer. Kan det vara den här fantastiska intervjun med Sveriges Radio som ska hända nu? Eller någonting annat spännande? Välkomna! Ja, så vi vill inte verka påstridiga. En sak som är intressant här, att det har visat sig att framförallt så undviker människor att berätta om idéer för sina chefer. För att man tror att chefen redan har bestämt sig och gillar sin egen idé bäst. Sen när man frågar chefen, har du redan bestämt dig och gillar din egen idé bäst? Nej, jag bara undrar varför det inte kommer mer idéer. Så det blir liksom lite knas här. Och sen så någonting som också är så här, vi vill inte verka negativa. Eller hur? Vi ska ju, glaset är halvfullt och vi ska vara positiva och så. Och det gör att vi kanske inte lyfter kritik eller problem. En sån här grej som jag hörde, som jag bara, det var, kommer ni ihåg Transportstyrelsen? Det gick inte superbra med IT-säkerheten.
så intervjuades generaldirektören. Och då sa man, det här var ju någonting som IT-säkerhetschefen hade lyft och att det kanske inte var så bra med hela det här körkortsregistret att det skulle så. Ja, men han var hela tiden så negativ så vi hade slutat lyssna. Så, jag har inte hört det, jag har bara sett det i text så det kanske inte är helt sant. Men den här är liksom att om man lyfter att någonting är på väg och inte funkar, att man är liksom en tråkig, dålig person, det är ju tvärtom, man vill ju göra ett bra jobb. Sen kan det här gå till överdrift, för psykologiskt trygghet är inte ett frikort att hålla på och klaga och gnälla hela tiden. Men vi måste ju kunna lyfta det som inte fungerar också. Eller det som är risker. Det här är djupt mänskligt. Så att vi är ju liksom flockmänniskor som vill höra till gruppen och vill vara kompetenta. Så det är inte så att vi ska satsa på att aldrig någonsin bry oss om vad andra tycker om oss. Det är orimligt. Men vi ska behöva skapa så mycket trygghet så att vi visar att det är välkommet att komma med idéer, att lyfta kritik eller problem. Men för att få kontakt med din inre impression management så tänkte jag att vi skulle titta på de här liksom stunderna av tystnad. Och individuellt nu så skulle jag vilja att du tänker på ett tillfälle när du höll inne med en potentiellt viktig arbetsrelaterad idé, fråga eller någon utmaning som du såg. Försök att hitta ett tillfälle där du hade kunnat säga något men du valde att inte göra det. Vart var du någonstans? Vilka var där? Vad diskuterade ni? Och vad var det du funderade på att kanske säga? Jag tänker sen att det finns olika skäl till att man väljer att inte säga någonting. Och här är några av de vanligaste. Och jag tänker också att ni kan få gå in på Menti och klicka vid ert tillfälle. Vilken av de här var det? Handlade det om hierarki? Alltså det var inte min roll, det var inte mitt jobb att säga någonting. Var det en känslig fråga? Att vara så här, det här kommer nog inte bli så himla bekvämt att prata om. Var du inte helt säker på det du tyckte och tänkte? Så om någon skulle fråga, är du helt säker på det här så kunde du inte svara ja. Handlade det om din gruppidentitet? Att du var, kanske hade en profession eller en bakgrund som gjorde att du inte var en sån som skulle säga något om det? Eller var det liksom ingen idé? Även om jag säger det här så kommer ändå kommer inte bli någon skillnad. Och sen kommer en fråga till när ni har klickat på den. Vad var konsekvensen? Härligt. 130 av er har redan hunnit svara och fortsätt. Det här var de skälen som ni såg. Och då är det ju uppenbarligen också många av er, minst 140, som hittade en sån där liten stund av tystnad. Och det tycker jag är underbart. För jag tror att vi behöver liksom få normalisera det lite också. Alltså det är helt normalt och ibland tveka lite. Det händer oss alla. Vad kan då de faktorerna vara? Hierarki. Ni känner till den här olyckan, Challenger-olyckan, när en... rymdfärja sprängdes precis liksom efter den hade lyft. Man visste om det här problemet innan. Och 8 dagar innan så var det ett möte där man tittade på. Och där satt en ingenjör som hade koll på problemet. Och när han intervjuades sen efteråt, varför sa du ingenting om det här? Då sa han så här, well, the manager was up here. And I was down here. It wasn't my place. Vi behöver hitta sätt
Att det liksom är inte personen i hierarkin som är viktig, utan det är idén och kunskapen som är viktig. Och det gör vi med våra beteenden. Känslig fråga, inte tillräckligt säker. Den här är superviktig att plocka bort. För visst är det så att ganska tidigt kan man få så här, det känns inte riktigt bra i magen. Tänk om man ska vänta att man är helt säker på att det står ett Panam-flygplan där. Det var de ju inte förrän precis innan de krockade. Det gäller att lyssna på de här tidiga signalerna också. Och det kanske har blivit ännu svårare nu också att förutsäga exakt hur det kommer bli med, inte vet jag, konjunkturer eller mineraltillgång eller juridik eller prospektering från andra bolag eller vad som kommer hända med råvarupriserna om 3 år jämfört med vad det var längre tillbaka. Så ingen är ju helt säker heller. Ingen idé. Där är så här, vi har redan pratat om det här, det händer ingenting. Gruppidentitet är låg här. Men det här handlar ju om, till exempel kan man se att läkare är mycket mer trygga, att deras synpunkter kommer tas tillvara än vad sjuksköterskor är i vården. Och en sjuksköterskor mer än vissa andra yrkesgrupper, så det kan handla om det. Det kan också handla om, ja, men ta min erfarenhet som kvinna i Försvarsmakten. Det blir en annan grej när en minoritet säger någonting, så jag måste vara ännu mer trygg för att kunna säga det. Etisk bakgrund, ålder, sådana saker. Det är också med och påverkar. Ska vi kolla på den andra också bara? Vad var den främsta konsekvensen? Slöseri med tid och resurser. Det var några som hade sagt att de hade mycket att göra. Tänk om vi kan plocka bort det där. Så vi inte, det skulle vara ganska bra, eller hur? Och inte slösa på tid och resurser och få effekt i affären i dem istället, eller effekt i verksamheten. Härligt. Tack för det ni delar med er av. Jag kommer inte hinna berätta det nu, men jag kan länka till en podd sen när jag berättar om när jag nästan dödade min chef i en sån här stund av tystnad. Då var personlig ånger och säkerhetsrisk de stora konsekvenserna. Men det får bli en cliffhanger. Så, hur gör man då för att bygga den här psykologiska tryggheten? Och jag kan säga redan nu att liksom så här, det löser vi inte den här stunden. Men, för det är komplext och det är någonting man behöver jobba på hela tiden. Men i grund och botten så finns det liksom 3 områden som vi behöver jobba på hela tiden. Och dels så handlar det om att sätta ramarna. Att liksom förtydliga, det här är vårt uppdrag, det här är vår uppgift, det här är det vi gör. Och alla är med och bidrar till det här. Förtydliga det. Sen handlar det om att bjuda in alla som har relevant input då i det här. För att faktiskt få med alla orosmoln, alla idéer, all input. Och att också människor känner sig delaktiga, för det är bra för välmåendet. Och sen handlar det också då om att reagera produktivt. Om du har bjudit in och sagt, ser ni några problem? Kom gärna till mig. Eller har du gjort ett misstag? Dela gärna mer. Då är det inte läge att säga, vad fan? Har du gjort ett misstag nu? Det har jag ju sagt att vi inte skulle göra. För då kommer ju folk inte komma en gång till och berätta. Så det här klimatet kan vi skapa genom att sätta ramarna, bjuda in och reagera produktivt. Nu tänker jag visa bilder med lite för mycket text. Men ni kanske tar ett kort på dem och så tar ni med er om de här i livet. Och så säger jag några saker om dem. Sätta ramarna handlar om att lyfta fram syftet. Varför är vårt arbete viktigt och för vem? Och det handlar ju både om gruvnäringen i stort. Men det kan ju också handla om att om vi inte lyckas få fram malmen till anrikningsverket i tid så blir det problem för dem. Alltså att klargöra de här beroendena. Och sen också förväntningarna. Det är bra att klargöra att misstag kan förväntas, att det inte är helt enkelt om det inte är det. För då öppnar det också upp för att vi måste utforska det här tillsammans. Det är också viktigt att bjuda in. Och här kan man säga att ni som sitter här och har kanske lite mer höjd i hierarkin. Och det får man ju genom att vara duktig på sin grej. Genom lite ålder. Man kan få det lite med sina kromosomer. Och man kan också få det på sin position i organisationen. Då gäller det att vara extra noga. För även om du inte ser det så har du en liten osynlig tröskel runt omkring dig. Så då är det extra viktigt att bjuda in.
Visa ödmjukhet, visa att du inte vet allt redan. Att du vill lära dig. Be a learner, not a knower. Det är ingen idé att prata med någon som redan vet allt, eller hur? Ställ frågor, lyssna och sen också så här, sätt strukturer. Se till att ha möten, forum där allas röster får möjlighet att komma fram. Och sen avslutningsvis, reagera produktivt då. Alltså uttryck uppskattning, lyssna, tacka. Säkerställ att alla känner sig hörda. När det blir fel, fundera på vad ni kan lära er. Och sen den sista här är också viktig. Bemöt oönskade beteenden tydligt. Kommer ni ihåg hans SMS som sa bullshit? Det hade hänt massa gånger. Och det hade liksom bara passerat. Ja, så har vi det i vår grupp. Det är någon som ropar bullshit. Vi har också så i vår grupp att de flesta vill inte komma. Alltså, det var middag sen på kvällen. Det var 3 av 11 som ville komma. Så har vi det här. Fast det är ju inte riktigt det önskvärda beteendet. Då behöver man ju prata om det och så här, sätta upp en ram. Vad är okej, vad är inte okej? Och så konsekvensutsätta det som inte är okej. Det blir ju inte bara ett happy ship. Vi behöver jobba för det. Och då skulle det kunna låta så här då. När man sätter ramen. Men det här är ett nytt och komplext område för oss. Så vi kommer nog att göra misstag längs resan. När man bjuder in så kanske man säger, men det här känns inte riktigt bra för mig. Kan vi ta en stund och titta närmare på det här innan vi går vidare? Och när vi reagerar produktivt så kanske vi säger att jag uppskattar verkligen att du tog upp det här med mig. Jag kan tänka mig att det inte var helt lätt. Det är mycket bättre att få de dåliga nyheterna tidigt. Bad news don't age well. Och nu tänkte jag avsluta med ett exempel från gruvnäringen. Nu blir jag lite så nervös för nu kommer ni kunna syna. Nu är vi 2010 i Chile. San Jose Copper Mine. Hur många känner till den här olyckan? Och härligt. Den som blev ansvarig för det här arbetet, Andrés Ogaré, där har man forskat på hans ledarskap. Och hur det skapade psykologisk trygghet. Och hur det var en del av att man lyckades lösa den här till synes omöjliga uppgiften. Så genom att skapa flera olika grupper. Man hade gemensamma morgonmöten, forum. Där man gick igenom hur ser situationen ut. Man bjöd in egentligen hela världen. Så det fanns ett kontor där det satt en grupp som bara utvärderade alla som kom och sa att de hade ett förslag på lösning. Och de som verkade vettiga skickade man sen till teamet som jobbade med räddningsaktionen. Man bjöd in NASA och chilenska flottan för att se hur man kunde fixa själva kapseln som man skulle få upp folk med. Man bjöd in olika företag för hur man skulle kunna borra. Det var ju sjukt hård malm och långt ner. Och sen som liksom i deviationen när man börjar borra så räknade man ut att man hade 1,25% chans att träffa den här lilla räddningskammaren där de 33 personerna fanns. Och i det så kom den idén som faktiskt gjorde att man lyckades lösa det här från en 24-årig ingenjör som själv hade räckt upp handen och sagt att jag vet någonting om typ klusterhammare, jag tror att vi skulle kunna testa det. Och beskrev också hur André verkligen hade bjudit in, ställt frågor och varit öppen för att kunna lära sig längs den här resans gång. Så psykologisk trygghet handlar inte om att bara må bra. Det är en lyx att vi faktiskt gör det när vi har mycket oxytocin i kroppen. Men det handlar väldigt, väldigt mycket om att lösa komplexa problem, att få till lean i verksamheten. Så fort vi har låg psykologisk trygghet, då kommer vi ha fel data att jobba på. Kommer ju folk göra sådana här vattenmelons-KPI-er. De är gröna på utsidan och så är de illröda inuti. Så psykologisk trygghet handlar inte bara om bra. Det handlar om goda prestationer och att lyckas lösa svåra utmaningar. Oavsett vilken näring vi befinner oss i.
Där någonstans så tänkte jag att vi ska bjuda in dig, Emma, eller hur? För i mera samtalsform kanske. Se vad det väcker för tankar och frågor och funderingar. Men först tänkte jag vi tacka Lina med en stor applåd. Nu tänkte jag så här, vi gör en liten metagrej här. En del av temat för den här konferensen idag är ju inkludering. Så nu vill vi gärna inkludera er i inkluderingspratet så att säga. Så kommentera gärna och ställ frågor direkt till experten här. Så det finns, vi har två mikrofonspringare här så att det bara så att det hörs ordentligt. Och vi inkluderar även oss med svag hörsel. Ja. Jag tänkte... Det här med psykologisk trygghet som allting har kretsat kring i din presentation här, Lina, så är det ju, kan man få ordning på alla grupper eller arbetsplatser, team? Går det att skapa en psykologisk trygghet i alla sammanhang? Mm. Vad tror ni? Erfarenheten. Ja. Sen när man jobbar med det så händer det faktiskt grejer ganska snabbt. Vi kan se när vi mäter att bara liksom 6 veckors aktivt arbete kan göra stor skillnad. För i grund och botten är det ju någonting som ingen är liksom emot det egentligen. Ja, men ska vi ha ett öppet klimat där vi får fram idéer så vi kan lösa våra problem och jobba tillsammans? Så här, ja. Med det sagt så skulle jag säga att psykologisk trygghet finns ju i gruppen, men det finns ju också så här vissa pusselbitar i det i oss själva. Och ibland kan det vara så att det är inte riktigt rätt plats eller rätt person på rätt plats just nu. Så när det inte fungerar så i min erfarenhet är att kanske i ungefär hälften av fallen så kan man liksom skaka loss det och lyfta det. Men ibland behöver man också fundera på strukturförändringar. Om man har gett feedback på oönskade beteenden, alltså om någon har skrikit bullshit 30 gånger och fått feedback 30 gånger, då kanske man också ska göra någonting annat. Och när du säger strukturförändringar, menar du att du ska väl lyfta bort den här bullshit-mannen och liksom lägga honom någon annanstans, eller? En pusselbit som kan vara är att det faktiskt inte finns någon gemensamt uppdrag. Att man inte är ömsesidigt beroende. Så det spelar också stor roll, att folk upplever att det finns något värde i att vi lyssnar på varandra. Så ibland kan det vara så att man inte har lyckats organisera sig. Så att man har gemensamma mål. Mm. Så det kan vara en typ av strukturförändring. Men det kan också ibland vara så att personen kanske inte är motiverad eller har de verktygen för att möta de behoven som finns just nu. Så att ja, nästan alla gånger kan man utveckla det. Men det är inte... André Sogaré plockade också bort en och annan person som inte riktigt bidrag till att få upp. Så, alltså, du är jättebra, men inte just nu, just här. Mm. Får man säga så ens en gång? Jag tänker att man behöver till och med kan stanna upp där, precis det där som kändes lite jobbigt. Mm. När vi pratar om individtyper som kanske inte går att få bukt med. Vilka individtyper är svårast att få rätsida på, skulle du säga? Ja, men där kan jag nog ganska säkert säga att det handlar inte om individtyper. Utan det kanske snarare... För det handlar om... Det är ju att aktiveras mina rädslor så mycket så att jag behöver typ sätta mig på någon annan regelbundet. Det är det handlar om. Det handlar mer om försvarsmekanismer. Och då kan det handla om vad man har för tidigare erfarenheter. Det kan handla om vad man har för förutsättningar för att göra det jobbet bra. Så att du är inte född till att bidra till låg psykologisk trygghet eller hög psykologisk trygghet. Det har man forskat på. Det kan man inte hitta något samband med. Men det kanske är så att... Man har haft grejer som verkligen har satt sår hos en. Så att 85% av medarbetare låter sin syn på den psykologiska tryggheten här och nu påverkas av tidigare erfarenheter som egentligen inte är relevanta här och nu. Förstår ni vad jag menar? Så det handlar ju ofta om att hjälpa en och liksom göra den förflyttningen. Men det kan innebära en del personlig utveckling som är krävande. Och då kanske det är så att vi behöver få upp de här personerna från gruvan innan du är klar med din utveckling som människa. Så vi kan inte riktigt vänta på det just nu. Nej. Och då vill jag också säga, vi vet ju vi som
ni som sitter här, att det var ju faktiskt svensk team från bergteamet där också och borrade efter de här instängda chilenska gruvarbetarna. Jag tänkte, när du pratar om skaparna, hitta utmaningen med att hitta den psykologiska tryggheten, vad tycker du som organisationskonsult om de här färgteorierna, omgiven av idioter och den applicera ett sånt lager på de här frågorna att hitta fram till? Jag ser att Lilla skrattar. Jag tänkte att du hade massa idéer om vad du skulle fråga, men jag trodde inte på det faktiskt. Det är ju en het debatt att ge sig in på. Är det liksom känsligt? Ja, jag vet inte. Varför är det känsligt? Är det för att han tjänade så mycket pengar på att prata om det? Eller? Nej, men jag tänker så här, jag kommer ducka det lite, för jag tänker det är inte den viktigaste debatten här. Den har ju blivit kanske lite en större än vad den egentligen är. Men det här är viktigt. Att i arbetet med gruppens medlemmar värdesätts och används mina unika förmågor och talanger. Och om man kan använda personlighetsanalyser för att hitta dem, men man kan också använda väldigt många andra saker. Man kan låta folk göra en bruksanvisning. Det här vill jag bidra med i gruppen. Så här funkar jag bäst. Man kan fråga folk, vad är du riktigt bra på? Vad vill du utveckla? Men att få till samtal om de delarna är viktigt. Och absolut att man kan använda analyser som ett stöd till det. Man ska behöva vara medveten om att det inte är en analys som kommer berätta om den här personen kommer göra ett bra jobb eller inte. Det är det. Mm. Du drog ju själv i ett exempel här med Pan Am och KLM-olyckan. Det finns en annan omskriven teori, Malcolm Gladwells teori om också precis det här, vad som händer i cockpit mellan olika hierarkier i organisationen, på flygplanet, där någon sitter och larmar om och försöker, tror att den är tydlig och säger att nu är det på gång att hända någonting. Han har ett exempel på Korean Air och liksom att det inte funkar, och man tittar på statistiken med flygolyckor på Korean Air, så låg de mycket högre än andra bolag. Och Malcolm Gladwell, författaren, tyckte då att det hade att göra med att hierarkin i det koreanska samhället, att man inte liksom sa en överordnad nej eller inte lyssnade. Då kunde den underordnade liksom inte tränga igenom det på något sätt. Hur viktig är liksom den här liksom en hierarki i arbetet med att skapa en högre psykologisk trygghet? Ja, men det är intressant, för vi tänker om så här kulturella skillnader, att det är lite olika. Det behöver inte gå så långt. Det är väl lite olika mellan typ Sverige och Finland, Sverige och Danmark, eller hur? Vi behöver inte hela vägen till Korea. Och det är ju någonting som när man forskar om, när man pratar om så här power distance, hur mycket respekt har vi för olika hierarkilager? I Sverige är ju det sjukt litet. Det är så litet så att typ, nu jag vet, kommer inte ihåg siffran, men så här 71% tänker att om chefen säger något så stämmer det nog inte, bara utifrån det. Så ibland sätter vi liksom lite så här, kanske kroppen för oss själva. Liksom, du sitter det så här, 270 kritiker och skeptiker. Ingen har köpt någonting. Nej, precis. Men det är lika illa om 70% tänker att allt som chefen säger stämmer. Och där är vi lite olika. Och jag skulle säga att det är absolut så att vi har en unik möjlighet i Sverige med vårt kanske liksom ganska platta organisationsklimat. Men det finns också väldigt mycket tendenser till att det är bara för att vi har det, mer än kanske Korea eller Indien, så är det ju definitivt så att saker fastnar i de här hierarkiska filtrerna, eller hur? Och då finns det ju risk att man fattar beslut som inte stämmer. Liksom. Att jobba med att öppna upp de här filterna är viktiga oavsett. Mm. Om man tittar på vad forskningen säger, så finns det ingenting som tyder på att vissa kulturer är bättre på psykologisk trygghet eller inte. Däremot finns det en ännu högre överensstämmelse med goda resultat i kulturer med högre hierarki, alltså så här power distance. Och det vi också vet är att kommer man från olika kulturer så är psykologisk trygghet extra viktigt. För då kan det finnas en risk att vi har en tendens till det här vi och dem. Så då tänker vi, vad hon säger, det kan inte stämma. För hon är inte ingenjör, eller han är inte från Sappavaara, eller hon är inte så här. Så att vi liksom sätter etiketter på folk. Och det blir ju ännu större då i vissa grupper som jag jobbar med. En från Kina, en från Ukraina, en från Ryssland, en från USA, en från Sverige. Då har man så tydliga egna perspektiv. Så att vi filtrerar faktiskt bort vad andra säger också. Så då måste man jobba extra mycket med det. Det där blir nästan som en radioövergång till vår nästa
presentationsteam som snart kommer upp på scenen. Så behåll den tanken och känslan en liten stund och sen så ger vi dig en stor applåd. Tusen tack, Lina. Och då ville jag bara avsluta med att säga så här. Psykologisk trygghet är inte viktigt i sig själv. Det viktigaste är era mål. Men jag gissar att det finns väldigt få mål som ni kommer lyckas nå utan psykologisk trygghet. Så börja med målet och sen se till att få med alla röster. Nu hann jag inte få några frågor eller så från er, men hör jättegärna av er med feedback. Och så kan jag säga det, så jag vill också ha den här dåliga feedbacken. Ge mig den också, så att jag kan lära mig och bli bättre.